Så, bakom mig nu här har vi Sven Melander, en legend måste man ju säga. Så snart ska vi ta en liten intervju med han. Då står vi här med Sven Melander och vi är väldigt glada att du är här. Välkommen till Guldtubengalan. Tack så mycket. Du har gjort många, du har deltagit i många fantastiska program tidigare ju. Och nu har du även gjort ett eget program på YouTube kan man säga, där du kör din egen grej. Ja, framförallt på Facebook, ja. Ja, ja. Ja, det har jag gjort sedan ett år tillbaka. Eller förlåt, ja. Kanske Facebook, ja. Facebook är det stora, ja. Jag finns ju även på YouTube. Men... Ja. Ja, det är ju en, det är en fascinerande upplevelse liksom, med tanke på hur medievärlden har förändrats sedan jag. Jag är gammal journalist och, ja. Och det har liksom varit radio, tv, tidningar och nu är det ju en helt... Ett helt nytt landskap och det är väldigt fascinerande att få chansen precis här att vara med i den utvecklingen. Ja. Det är jättekul. Och nu när du kör dina Facebook-inlägg då, hur ofta kör du det då när du spelar in dem? Ja, det har varit lite olika va. Jag tror att jag hade nog en... Under ett tag gjorde jag nog i alla fall ett i veckan. Nu de sista två månaderna har det varit, jag har haft så otroligt mycket att göra. Va? Jag regisserar ju när jag är på Fredriksdal och sen ska jag spela teater uppe i Göteborg. Så det har varit väldigt mycket. Men, och så har vi gjort direktsändningar istället va, på Facebook. Det har varit intressant. Ja. Men jag kommer till nu nästa vecka så ska jag börja ta fatt i det igen. Ja, ja. Ja. Och vad är planen nu för det kommande året? Då? Vad kommer vi få se mer av då? Ja, det är väl framförallt nu i sommar ska jag spela på Gunnebo i Göteborg. En fars. Och sen i hösten ska jag vara... Då sitter jag och skriver. Jag ska översätta två pjäser. Va? Så att det är väl det. Så att, lite lugnare tempo. Ja, det har varit väldigt mycket nu efter Sällskapsresan och... Och 20. Jag har ju spelat väldigt mycket teater de sista 2-3 åren. Så nu ska jag ta lite lugnare. Ja, spännande. Ja. Och ikväll ju, så är det Guldtubengalan ju. Ja. Många YouTubers här får man säga. Ja, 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 ja. Har du koll på dem? Nej, det har jag inte. Några av dem vet jag vilka det är, men inte alla. Ja. Det... Har du någon du har röstat på till nomineringarna? Nej, det har jag. Jag ska ju dela ut pris till bästa pris. Facebook. Va? Och, det ska bli väldigt kul. Ja. Ja. Men då får jag önska en trevlig kväll sen. Ja, tack så hemskt mycket. Tack. Okay.